Opinion.
mir präsentieren, ja nicht so gut. Thank you.
Jag vill ta hit
joogure chile, kriege het prepo niet goed. In de holler het vuurtschap, in hamnar und hela voor jood. Innan verfängels het vuurar, ook u blitz som bara ord, här är jag kvar, hallå. Från bröder till er kommer de hit med sin koppar och tigger om välvillighet. Ni som är våra kamrater, ge dem ett tydligt besked, säg bara nej. Värre ändå om en lastbås kommer till hamnarna. Tillbaka, lastad med ammunition. Ni som är våra kamrater, svara med fattning och mot. Säg nej igen, säg bara nej. Koppar kan aldrig bli silver, äpplen kan aldrig bli mint, utan att våra kamrater sliter i väder och vind, sliter i veckor och seglar för aktieägarnas vinst. Här är jag kvar, hallå kamrat. Jag ger bara informationen, slutsatsen tror jag ni vet. Arbetarna har sin styr solidaritet, lever de fria förbunden i hamnen som bojkottar helt, som säger nej, som säger nej, som säger nej, våra vapen i en el.
vilja stark. Tänder i tak, framåt kamrat, till strid, till strid, mot söndret som bombar i mark. Taktråd och växtgift kan aldrig kluva din anda, Vietnam. Massornas mod, hjältarnas blod har skapat din flammande namn. Vägrade slog man igen.
Zimbabwe, Zimbabwe, ja, vårt älskade Zimbabwe. Ja, vi ska ta tillbaks vårt Zimbabwe, vi ska. Dess alla rikedomar tillhör bara oss och ska en dag bli vår. Zimbabwe, Zimbabwe, ja, vårt älskade Zimbabwe. Ja, vi ska ta tillbaks vårt Zimbabwe, vi ska. Dess alla rikedomar tillhör bara oss och ska en dag bli vår. Vi ska befria. Vi ska befria
imperialismen, om reaktionen och sionismen. Med vapen i hand, vi reser oss upp från vartenda hus och från varje tält. Ett, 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 ett.
där finns du.